Vi kör. Är det igång? Bra. Det vet du. Hallå där ute i sofforna. Avsnitt tre. Ska vi börja med Panocco? Tor har redan öppnat. Ja, kan den inte är rätt slut. Ett, två, tre. Ah, innan mm. Ja Den här är fin. Jag kör en Golden Grape. Del Sol. Jag fortsätter med min favoritsmak, User Breeze. Tor och kaffe och en druckit lite grape mm. Det är bra att du säger att det är Nocco för jag tänker att de som bara lyssnar annars de kanske tror att vi kör bärs Apropå det Vi har ju, eh, vi har ju märkt en sak Det är att vi kör ju video och lyssning mm. Och jag pratade snabbt lite med Thor om det i bilen innan vi plockade upp dig Chrille det. Att det är ju väldigt många som verkligen bara lyssnar Jag tycker inte att lyssna är så kul, jag vill alltid ha bild mm. Tor lyssnar. Ja, ja men jag, det var det jag sa när vi snackade om det snabbt i bilen. Att Jag har aldrig förstått titta och lyssna okay. samtidigt. För att eh, podd för mig har alltid varit att man har varit på väg någonstans och åkt tunnelbana eller någonting. Eller att man typ är och tränar på mm. gymmet. Då kan man lyssna på podd. Ja. Mm. Annars måste man ju liksom sitta hemma typ, och titta och lyssna ja. på en videopodd. Och det, mig, jag, det gillar jag. jag. Jag kör att, typ om jag ska käka hemma, då slår jag på datan. Och så här, mm. sätter jag på podden så den finns på bild, men sen så bläddrar jag ju ändå, ja. och gör en massa annat då, då Men slår du på en videopod då? Alltså, inte Paradise Hotel? Nej, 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 då sätter jag på, nej, inte, inte när man käkar. De nej, görs, det gör man inte. Nej, men då, men det, då jag tittar ju inte varje sekund liksom. Men jag kollar ju, det, ibland tycker jag det är det kul. Det är också skönt att ha den i Apple TV liksom sådär. Ja, ha på. Jag brukar inte lyssna så mycket på poddar i och för sig hel, hela Det brukar bli såhär korta snuttar, typ såhär mm. De tar ut något intressant Joe Rogan och de snackar om mm. typ såhär nio minuter kanske Och så sätter man på, sitter man och bläddrar lite Sådana kan man ju spana ja. Ja. Men jag tror att enda gången i mitt liv jag har kollat en hel videopodd Har varit om man, någon, om man tagit tåget till Göteborg ja. Så. Ja. Men, Men det, annars jag... gör man ju inte, ja, så jag, det, vi filmar ju det här och det är kul ja. om ni som kollar på det här faktiskt Men jag fattar inte varför när man bara kan lyssna mm. Men jag tror för jag, när jag tänker efter, jag tror jag en gång kanske, nej jag kanske inte ens har gjort det. Man har inte suttit och kollat hela. Nej. Alltså med ögonen nej, bara nej, på tre face. Men jag, jag tycker något. det är kul att se, jag vill alltid se vad någon, och, och vi gör ju mycket rörelser, nu lägger vi in bilder och sånt vad Aha. vi pratar om. Så det kan verkligen rekommendera om att kolla på den. Och, men, men, men vi kan ju säga att vi har ju gått väldigt bra för ljudet. Mm. Jävligt bra. Mm. Jag har ju varit sådär, jag vet inte vad sådana, sådana där listor funkar, men de var ju så etta på komedipodd. Sputfair. Sputfair. Och den andra i och för sig också. Ja, för... just det. Tvåa på toppoddar. Ja. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. uh -huh. På podcaster var det också uh -huh. bra. Men, men vi kan bara säga det så här, jag märkte en grej att det som händer oftast när vi har släppt saker snabbt, ofta, sådär på Youtube-kanalen, det är att de här tummarna börjar slarva lite. Så att, uh, om ni vill att vi ska fortsätta göra video också, då får ni gärna trycka på tummarna tycker ja, jag tumma så att upp. vi får liksom över tusen varje gång för men det tror, hade vi på första Jag tror att det är för att eh, youtubers och sånt också är så jävla bra på att komma ihåg Alltså det, det är därför de gör videon känns det som De, de talar jag om er, ja. Subscriba och tumma upp mm, Så ja, jag tänkte vi säger och det här nu jag sen, sen, sen jag märkte jag en sak också på, eh, på ljuden Att man kan ju ge sig stjärnor och tummar och sånt också på ljudet Jaha, ja men det är bra Rösta på podden Då kan gör man ju ge det betyg man tycker att vi förtjänar mm. Det behöver inte vara 5, men jag hoppas det. Ja. För att vara schyssta. Då kanske vi får lite spons eller något. Ja, jag tänkte nice. ju alltså, eh, det. Det är ju väldigt viktigt. Vi tycker det är kul om videon och ljudet går bra. Mm. Så att, för att vi, målet med det här är ju att tjäna ungefär 350 000 per avsnitt. Mm. Det är det, det vi vill ha. Som Alex och Sigge? Precis. Nej, de har 250. Vi ska ha 350. det eh. <laughs> Det har jag hört i alla fall. Jag vet inte. Men eh, hur som helst. Janne och Bojan räddade ju ut stormen, de har ju tagit bild ihop. Ja. Det? De var ju väldigt glada ihop där. Det var roligt. Och det var kul att höra att folk tyckte vi hade bra take på det. Aha. Inte dåligt för det som vi sa där, att när man är precis efter och det får gå en vecka, ja. det kan bli dåliga takes. Absolut. Jag det mm. När ska man se man vad får folk kommenterade av, där på det där folket. förra avsnittet. De tyckte vi var... Vi ska se. Jag vet inte riktigt vad vi ska snacka om idag. Vet ni det? Har ni någon idé? Ja, no, vad har hänt sen sist? Du, vi, har varit, vi har haft spelning. Mm. Spelningar har vi haft. Ja. Johan hade sin föreläsning. Just det. det var jävligt kul. Och... Eh... Folk har gissat vem det var som tog dig... Ja, eh, ah, okay. ah, Jag kommer inte det. säga vem. Nej, jag avslöjar inte det. Men en sak, just det, det har inte jag hunnit säga idag. Det är ett tv-program som jagar oss. Just nu. Tv-program? Ja. Ah, Jävlar. Som kom med ett nytt offer Ja just det Men ja. jag får inte säga vilket ja, Men de jagar, ja jag hörde det också Och, ja eh, ah, vänta jag kan nog gissa mm. vilket det är Men så, så, nu var det ett ganska trevligt erbjudande mm. ändå Men så tänkte jag egentligen att det är som att vi har ett trauma av just tv-produktion mm. ja. För att egentligen så är ju, ska ju vi tänka såhär, fan vi kör två mm. dagar och mycket ja. pengar och det är väl bra reklam? Men TV är ju det värsta som Men det är, är, det är liksom så, vi har liksom så finns, mycket typ. dåliga erfarenheter av det. Ja, kan vi inte ta... Kan vi inte ta en jävla inzoom? På spring? På, på spring <laughs> kan vi inte göra. Mm. Det hade varit kan berätta lite snabbt, ja. men det är verkligen jobbigt. Vi, vi... För det här är... Vi jobbade ju med TV4 eh, under den här perioden. Vi gick över det. Vi gjorde ju värsta klippet när vi gick ja. över till TV4. Vi och hotade och David Hellenius med pistol. Ja. Med är, är, är pistolen utanför? Är pistolen utanför bild? Okej. Kör. Ska jag fortsätta? Det är det roligaste som har hänt mig. Det klippet blev lite kul, men sen så, så... Hela tanken då, det var ju fortfarande när tv var rätt kul. Man tänkte så här, fan vad kul var vara med på tv. Ja, det var våran... Jag, jag vill inte säga dröm, men Nej. det var vårat... Vi tänkte så här, det är det som är... Till ja. exempel gjorde vi realityserie, så här, Du vet du livet, man fick mm. följa med oss. Då kände vi så här, nästa borde ju vara på tv. Ja. Inte att liksom... Det var fortfarande den eran ja, att, att, det var det var att man bara. borde vara på tv. Jag trodde att det Eller var sånt också. vi skulle hålla på med. Ja, ja, precis. Jag tänkte, ah, ja. Musik, ja, och just det, kul, men... att vi gjorde den flytten för det. Alltså ja. så här, Idol ville ju göra det här Idol-revanschen med oss. Och Det kan vi prata om också. Men eh, Det roligaste då som hände var i alla fall att vi skulle vara med i det här Spring. Och det var ju, eh, när, vi var, när vi var små då fanns det ett program som hette På rymmen som var jävligt bra. Mm. faktiskt. I alla fall då. Då var det inte så mycket som och titta på. Så att alla tittade ju på TV4. På rymmen var ett av det. då, Och då var det så här... Man, eh, känd, eller, eh, det var ju för sig inte kändisar. Det var ju eh, folk som inte var igenkända som skulle gömma sig. Och så var det så här, kändisar som skulle eh, jaga dem och hitta dem och få dem så här, eh, avslöja var de var i landet, ja, exactly. med bilar. Ah. Exakt, och nej, de fick resa hur de ville. Och då är ju såhär eh, eh, Klassiker när Svullo var jagad. Han fan vad rolig ah, cool. då, det var skitkul. En, eh, det är ju en eh, släkting till eh, Dubois, Marcus. Marcus. Ah, så okay. det är lite kul. Eh, stor legend. Men i alla fall, han gjorde det skitkul. Så att när vi fick frågan om vi skulle göra det tänkte vi så här, ja, men fan, det där kan vi göra kul. Så jag och Krille tänkte att vi, vi ska kalla oss Undercover Brothers och klä ut oss i varje avsnitt, typ så här, som att vi vill vara bra. Alltså, vi mm. gjorde så här... Det var, man, vi blev filmade en hel vecka. Från typ 9 på morgonen till typ 17, en ja. riktig arbetsdag. Liksom. Eh, och, och de filmade nonstop. Ja, ja. Så. Det fanns liksom en tjänst där man kunde se... Som det var på Big Brother, att man kunde se liksom dygnet runt. Fast det var liksom hela, mm. Från start till från Exakt, morgon till kväll. De skulle satsa sig och det var ni precis, två som körde. Sociala medier skulle liksom aktiveras under Aha. veckan. Och Vi trodde liksom att ah, nu kör vi. För när vi väl är med, då ska vi fan göra bra. Mm. Så vi hade så här, Första dagen hade vi suits och kallade oss Undercover Brothers. Sen hade vi nunna-outfit. Och En dag var vi så här målare. Med såhär målaroutfit. Så att vi skulle gömma oss för att ja. så här, vi gjorde... Jag ska vara ärlig och säga det. Vi gjorde spektakulära, alltså jag bra smygfilmningar som man skulle ja. göra då av de här. Jag minns en av dem, det var när vi hade målarbilen. Mm. Då var vi ute i, det var Karlskoga. För att det var, varje dag var en, var i en, e en stad. Och så var det Värmland, var då området. Och då var det att när vi hade målarkläder, vi hade liksom Lånat en målarbil, ett mm. företag, så det är omöjligt att de skulle det känna tog, igen det oss. Det var ju långt åk att åka och hämta det ah, också. Ja. Ah. Eh, och sen vi klättrade på tak mm. och <laughs> yes. låg och filmade. Och vi bara, yes vi fick den ja. så här. Alltså bara Shit. klipp jag såg från när ni filmade det där, ah. tyckte jag var helt otroligt. För då var det ett klipp, dels när ni klättrade på tak. Mm. Men ett också, när ni har dykar... Ja, ah, ah, vi Ni dök. var dykare eh. och var i, vattnet, var i vattnet, och dök upp som... Sådana en torrdräkt som gör att man kan ha kläder under, som James Bond som tar av sig ah, så blir det... Ah. Ja, jag kan säga mm. så här. för er som inte känner er så bra, alltså att ni var uppe tidigt varje dag och ah. filmade var stort. Men att ah. ni hoppade i, det var ju innan Wim Hoff. Ah, ja. ja, innan vi... Ni hoppade ju badade med dykar mm. outfit dykar. Vi kämpade verkligen, ah, vi ville göra det här... Jävligt imponerande. Vi ville göra det här bra liksom. Vi tänkte såhär, efter det här. Vi kanske får ja. en egen show. Ja, Men, så, så, for... så, va? Men också så här att... Eh, vi, jag kommer ihåg också under dagarna så åkte man ju runt så hade man ju ett, en kamerakille med sig hela tiden. Mm. Och han var så här, vi fick så här bra relation med honom, han var så jävla glad att han... Vi, vi hängde tillsammans och hade roligt snack hela tiden. Han sa till och med när äh, äh, inspelningsveckan var slut, han bara... Kommer sakna er alltså. Typ så, det var sån det var stämning. Vi hade skitbra känsla, känsla. Vi hade också pratat med produktionen innan han, så här, vi vill göra det här bra. Mm. Vi, vi gör... Och, och, och en till sån här smygfilming så att ni fattar också det, vad, det, vad det innebär. Att så här, man skulle, vi hade var sin mobil. Det de, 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 de kallades jagare, om man säger jägare mm. egentligen. Så att jag säger inte fel här. Men så skulle man liksom, med mobilen lyckas smygfilma de här paren då, som gömde sig ute i landet. Eh, och Vi hade en till som var jävligt bra. Det var när vi var utklädda till nunnor. Då blev vi först eh, upptäckta att vi jagade, och då, då förlorar man. Liksom. Om, de, om de här som gömmer sig ser oss, då har ja. vi förlorat. Men då stannade vi kvar bak i en rabatt. och Det var också en så här spektakulär luringsfilmning. För liksom Fan, vad grymt vi gjorde det. Men i alla fall... Till slutet av veckan då, så ska det vara en livesändning. och Vi kan lägga till bara, de andra som var med, mm. det var andra då, profiler... som var med, Det var... Eh, Tony, Irving. Tony Irving. Var det någon mer? Eller var det? Nej, det var Tony Irving som var den andra som jagade. Vi mot Tony Irving. Men då i slutet av veckan i alla fall så hör vi liksom... Nu är det dags för livesändningen. På Och. dagen då så hör vi... Det smusslas lite. Så hör man såhär... Gud vad rolig du var Tony Irving som eh, hade en såhär... Som klädde ut dig. Så vi bara, ha, Tony Irving också klädde ut sig? Och sen så slutar det med att på liksom, fredagen då när det ska vara huvudsändningen, Våra familjer sitter taggade ja. hemma för att se. Fan, det här är nog jävligt de kul för för de har showat under veckan Vi la ju upp bilder under veckan mm. allt möjligt var framme på bordet Ja, vi la ju också upp bilder under veckan som var såhär Shit vad de har showat den här veckan ja, Det här ska bli kul att se Vad kommer hända nu? Ja, så är det en timmes sändning med highlights från veckan ska det vara Och sen så ska man se oss om vi hittar de här eh, live som, som gömmer sig Ja, live jakt. Och det slutar med att vi var inte med Vi var inte med i programmet Typ och sen så var det ett klipp när Tony Irving har klätt ut sig. Det var inte Tony Irvings fel Nej, kan vi säga. Var, det är var ju produktionen då som... Ja, vi, vi, jag bryr mig inte om det här. Alltså, Nej. Så. Men det var bara så kul att en produktion kan tänka så här. Okej, okay, ska vi göra något av att de här grabbarna har gjort ett kul inslag liksom? under hela veckan och kämpat. Eller ska vi ta deras idé och lägga den på Tony Irving och, också, och skita i dem? De idag. tänkte det var bättre tv. Nej, men, och det var också kul för att Tony Irving klädde ut sig när han var klar med sina uppdrag en ja. dag. Alltså, då klädde han ut sig till tjej typ. Ja. Att de och åkte ut i en bil i, i, i någon Om det var Karlskoga eller vad det var. Och det var liksom inte ens en del av showen, det var bara för att det var kul att få lite filmmaterial. Ja, Och det, det blev som att det var bilder. i showen. Det, så det var utklädning. Och en sak med oss, att när vi var där, när vi hade kostym med, när vi skulle vara som agenter där, mm. Undercover Just Brothers. Det. Mm. Då, det var liksom det första typ som kom upp, så det såg bara ut som att vi var finklädda. För ja. att vi ville vara snygga på tv, ja. med kostym. Så då kan det bli såhär, oh shit, vi stekare. Ja. Inte såhär, åh vad roligt att de tog suits. Och klippen liksom... också, klippen så här, vinklingen av hur vi skulle mm. vara var att vi typ var såna killar som höll på att fixa frisyren hela tiden. Alltså det, oh. de, de säger, Det var typ tre gånger på när man blir filmad åtta timmar om dagen där oh. vi typ gjorde så här i en spegel såhär, fan ser det pin om man har dålig frisyr. Oh. Och då blev det typ såhär. Oh. Ah. Och allting så också som skulle målas upp som att vi var osmarta också. Mm. Vilket så här, det, det, är, det är skitsamma. Bill och Bull! Liksom vi gjorde ju roliga, smarta grejer och ville liksom, nästan... så här, Jag kommer ihåg att jag ihåg kände att det vore kul att göra det lite, så här, hylla. Svullosättet han gjorde det på, för han hade show hela veckan såklart. Och så och blev stort. det liksom att vi målades mer ut som alltså, ingenting egentligen. Men, men jag kommer ihåg också så här, efter det programmet så snackade jag med min pappa. Han var inte nöjd med hur bara så här, för de var ju taggade. Äh, det är men vukt, alltså. produktionens liksom, boss, så här, executive producer, liksom, snackade med efteråt och han tyckte han, han hade. Han bara ringde så här, och där blev vi det ja, så. så vi bra. Ja, gud vad bra det blev. Liksom Men det var också tror jag, för i våra huvuden var det också en rätt stor grej. Som, som du sa såhär, vi ska ju fan göra det här bra. Och för oss som har växt upp med tv och sånt, då tyckte man att det var, det var en stor grej att vara med där. Mm. och göra ett bra jobb. Mm. Plus att vi fick mindre betalt än vad vi fick för en spelning då. Alltså oh, så ja. att det var inte så att vi kände att vi behöver det för Nej. pengarna. Nej. Utan vi var med så här, okej det här gör vi bra, så kommer vi få göra, vi kanske får en egen grej sen. Vi kanske ja. får Göra fler grejer. Ja. Och, och då så fattade det... man hur tv funkar. Att här, eh, I alla fall det gjorde då. Nu känns det som att tv har vaknat upp lite och försöker göra program, det de borde gjort. Alltså jag tycker så här, När Youtube kom Då märkte ju vi att tv fick dåligt av det Aha. och ville liksom hålla Stort bort det. Och... Inte så här, embrace it, som, ty, det kändes som de gjorde i USA. När så här, Ellen DeGeneres, eh, som verkar vara för övrigt. det kan vi också bara, de, har ju fått höra nu. Men i alla fall. De tog ju alltid med så här roliga Youtube-saker och ville göra det stort. så här, mm. integrerade det i tv. Ja. Medan tv i Sverige blev så här, nej. Och så var det några som fick chansen och då skulle de oftast låsa den Youtube-profilen från att kunna göra Youtube. Ja. Det är bättre, nej du ska vara i vår TV-kanal då, då får du inte mm. göra Youtube. Det vet jag inte om det, om det stämmer, så man inte sprider då, eller rykte. Men det var ju något att William Spets var väl en mm. av de första och då, vad vi fick höra så fick inte han köra sin YouTube-kanal längre ja. för att han skulle vara Nej, på exakt. Det var Och töd. det är helt sjukt. Och, eh, och det slutade ju med, jag skulle precis mm. säga det, en av de sjuka grejerna som hänt och som ändå gått under radarn skulle jag ändå säga, för det är inte så många som snackar om det. Nej. Det är det som hände med Guldtuben som alltså var svenska YouTube-galan mm. där man ja. delade ut priser till olika youtubers. För det var, vi var med och vann den första året var det tror jag ja. den hade. Det var Splay som anordnade den, vi sitter på Splay nu. Mm. Men då hade de den här första Youtube-galan och det var as-stort. Alltså det var flera år i rad. Ja. Det var verkligen och... glad stämning. Ja, och vi då som hade också varit på lite andra sådana, vi kände ju bara att det här är det nya. Han ja. här så här. Ta över liksom. redan då lät den största galan ja. i Sverige. Ja. Så skulle jag säga och Den här Jämlaste var en innan, fall, ja, men innan så, youtube Det var den hypen igen. på gång. Ja, men man var. kan också lägga till att när vi åkte dit bara med bilen för att gå till röda mattan, då var ja. det liksom vi kunde inte komma fram nej. för vi var omringade av, av folk. Sen hade vi en Leopard-bil som det stod, det vet du på. Men, ja, men det, var, det var ju så. Alla de där det det var nominerade som kom dit ja, för ja. kaos. Liksom. Och så blir det ju inte på kristallen till, till nej, exempel. Nej, så blir det inte. Och fatta hur det hade varit idag. Ja. Alltså, det hade det varit som Hollywood galen. Men i alla fall. Lite det vi var inne på det här, att det blev en dragkamp mm. mellan tv och Youtube. Då var eh, SVT, SVTs svar på den här galan, de såg att den blev populär, mm. att det hände mycket på Youtube. De köpte Guldtuben av Splay. Eh, hade den ett år och gjorde om jättemycket. Mm. Eh, det, var, det var liksom en helt ny gala med samma namn kan man säga. Ja. Så det var väldigt många som då blev missnöjda, jag kommer ihåg, jag kommer ihåg. Eh, Jocke Lundell, ja, eh, som han heter. Stod i Breaking news med Filip och Fredrik och var skitarg på mm. dem. Ja, Det var en Vigor. jävla debatt. Alltså. Ja. <laughs> och sånt där. Det var en massa show. Men då i alla fall, hade de den ett år, gjorde om den väldigt mycket. Många som tittade blev missnöjda, och då eh, la de ner den. Ja. De, de, gjorde ju också, de gjorde ju också det som galor ofta gör. De de tog bort de som var stora och ja. gav priser till folk som inte var stora. Det var ju, istället. Jag minns ett Men, exempel. Va? ett det... exempel var att ett, En som var nominerad för ett klipp... Mm. så kollade vi klippet, så hade den 700 views. Ja, ja. Och, och på då, den tiden på Youtube, det var ju stora... Ah, ja, ah, Då alltså var på... det ju... De bästa, de största var ju otroligt stora. Det, liksom. det, det var verkligen den känslan det var på tv då. Att så här, ta bort allting som bör bli stort där. Vi ska ha makten, typ. Lite Men, obehagligt. Det som känns då ah, bättre de nu... Ja. Det som ja. känns lite bättre nu... Som, det var faktiskt en kommentar, såg jag, för vi läser ju kommentarerna. Ni som skriver Det var att en skrev, det vore kul att höra er syn på situationstecken, ”vuxna” nu. Ja, just för just just när, det. Vi, mm. när vi började så pratade vi väldigt mycket om vuxna. Mm. Och just det här var ju ett äkta shit. Vuxna ja, ja. kan inte hantera Nej. att något annat går bra. Istället för att liksom använda det och göra något ihop så ska de... Alltså, försöka... De hade ju kunnat, utan att ens göra så svåra grejer, hade de ju kunnat ha den där eh, galan och dra in otroligt mycket. Mm. Ja. En miljard. Ja, men skat miljard. skattepengar. Mm. Alltså, vad, vadå? Det är ju... Oh. Nej, men för många saker blir lite som när, när vi pratade om vuxna, fast vi själva typ var vuxna, var ju liksom när man tänker om, om, om vissa föräldrar ska ha koll på något, så blir det inte så bra för de kan inte ens lära sig Iphone från början. Liksom. Och nu börjar ju de som faktiskt är vuxna, som får de här jobben nu, vara mer i vår ålder. Nej. Och då blir det ju bättre, för de ja. har växt upp och de fattar liksom Youtube är inget farligt, eller att det Nej. kommer sociala men, medier och sånt, det är liksom inget farligt. Men det har vi pratat om förut. Men vi kände ju det som var väldigt vuxet i början också var när vi träffade skiblag första gången så hade vi släppt ut typ fem videos ja. musik och och, hade publik, och de hade liksom. sett en av dem och blev så här, ha, har ni fler? Och, och, och jag, Vi pratade om det här om Daniel och Krille, så här, det är ganska intressant, för jag själv kan ju känna nu i vissa appar att jag har ingen aning hur vissa appar funkar som inte jag använder. Och Så måste det kännas för vuxna med YouTube ah. i början. Mm. Man vet inte ens... aha finns det fler klipp? Så här, Gud, vad stökigt. Man, ah. har liksom ingen aning. Så som det skulle kännas om jag gick in i en helt ny app idag. och inte hade någon aning om hur det funkar. Tiktok i början var lite så för mig. Jag bara så här, vad, vad fan trycker man? Någonstans? Men någonstans? Nu har man ju lärt sig, lite grann, för jag har ju suttit där och kollat väldigt mycket. Eh, nej men Bättre koll nu i alla fall. Men så var det för vuxna i alla apparna i början. Mm. Och det tog väldigt... Kom igen att vuxna! Det tog väldigt lång tid innan ja, de förstod mm. vad YouTube var ens. Ja. Tycker jag. Men det var liksom, vi, det var när vi skulle signa vårt första skivkontrakt mm. då. Att vi, vi hade släppt några, några låtar på YouTube och Spotify. Och det hade gått väldigt bra. Och så blev vi kontaktade av ja, men nästan alla skivbolag mm. då. Och sen var det speciellt. Ett, alla de stora. Det var det speciellt ett då. Som var att vi satt där på mötet som Johan sa och sa att då var det Bad Boy som vi precis hade släppt. Mm. Ja. Nej, och, den videon, ja, och den videon, och den hade gått bra och sånt där. Och vi, vi kom dit med dator och hade mm. vår nästa singel och video med mm. oss. Och sen när vi kom dit så började vi märka att de pratade om att ta Bad Boy så gör vi om det till en riktig radiohit. Och vi bara, ja ah, fast vi har en till låt. Ja ah, ni gör fler låtar. Mm. Och sen så var skärmen där uppe. Och bad Boy var uppe på skärmen som de hade tagit upp. Bredvid ligger ju de andra mm. låtarna. Mm. Med asmycket views Det vet du och så är låttiteln och en ja. video. Och de har in, förstod inte då att, Nej. vänta trycker jag där, då kommer ju den videon komma ja, då upp, så är den en till låt. Men jag förstår ju känslan. Alltså ja. så när man går in i en ny app så har man ingen aning om vad typ, typ jag har inte varit inne på det här Patreon till exempel, som många snackar om. Mm. Eh, och om jag gick in i den idag, eller typ Onlyfans, där har jag ju varit inne väldigt... Ja men det är ju en bra <laughs> <Ja>. <laughs> men, men om man onlyfans. går in i en sån app och inte har någon aning om så, så måste man ju lära sig den först, det går ju ganska fort Men det är så, här, så var det för alla vuxna ja. i början på youtube sen, sen kände man ju också, det var ju typ ett motstånd, att många ville inte lära sig tills de var Nej. tvungna precis. Nej precis Så var ju tiktok ja. lite för oss nästan, vad fan jävla tiktok men nu... ja. men... Men det här med tiktok ska läggas ner-grejen, vad tycker ni om det grabbar? Vad tycker du om det du? Jag tror att det kan rädda världen. Det finns ju mm. olika rörelser där. Alltså jag, jag känner själv att jag tycker det är roligt att titta grejer där mm. och sånt. Mm. Men jag tror inte att det är bra det som håller på att hända med med utvecklingen. Att, att folk liksom tappar kontrollen på sin tid och ja. sina hjärnor. Och det tror jag inte barn är redo för. Nej. Nej, jag vet inte riktigt vad det är som har sagts. Men att det ska läggas ner i USA i alla fall. Det är det som är som Ja, men Exakt. så är det ju många som säger så vad fan, det är ju bara för att typ de har hittat ett bättre sätt att få snurr på det än Facebook och dem, så då ska amerikanerna gå in liksom och visa att det här får man ju inte ha, det här, de gör sig och så, men alltså så är det ju väldigt bra. Bra olika syn på det. Argumenten då eftersom att Kina kan spionera. På ja, men det är det, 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 det de, de säger. Nu ska de alltid skylla på det. Jag såg nu Fast nu att... egentligen kan det vara att några kineser bara var bättre på att göra en mm. app att alla vill kolla. Jag såg nu att i, ja. i Australien så, så kom en lag att de som jobbar inom typ, politik inte får ha det just för att man kan spionera. Ja. Ja. Men den vet jag inte. det var bara en, en bild jag såg, så det kan vara någon som ljög. Men, ja. men det kan man ju förstå. Alltså, Dyr info. Mm. Ja, verkligen. Men så, som så här... Facebook och de gör ju också så. Alltså samlar in all info. Ja. Så att så här... Eh, jag, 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 jag vet inte vad som är sant. Man har ingen aning idag. Det kommer upp saker här och var. Och man fattar ingenting. Men som jag känner att jag har hört ändå argument från Tiktoks sida. de som gillar TikTok. Det är oftast de som har framgång på Tiktok ja. som ja. pratar de inte om att Tiktok är bra. Men att det, det skulle kunna vara så. Liksom, att liksom Tiktok är ju bara egentligen bättre på att få folk att titta än typ mm. vissa av de andra. Och då ska liksom USA in och ah, det här är inte bra för att stoppa det. Um, lite som när Youtube kom fram mot tv. Mm. Det, det var ändå kul. Om man tänker att, att det farliga är speciellt bland yngre generationer, om det farliga är skärmtiden. Mm. Alltså om du har 12 timmar skärmtid, mm. alla som är nio år uppåt, mm. det är väl inte så bra då. Om det då drar ner den totala skärmtiden att inte ha Tiktok till mm. exempel, då är det väl en skitbra ja, Allt ja. som bara reducerar det där. Men tänk om det är, är oundvikligt. Alltså så här, te, vi kommer bara vara vid skärmarna. Och att det kommer inte kunna stoppas. Alltså oftast, ja, är oftast är det så här far... ja, men farligt. Det, det kanske är det enda sättet vi kan leva på i framtiden. Så det blir så här, folk blir så här alltid rädda för utvecklingen av tech. Och sånt. Tänk om det är, eh, det är så det kommer att vara. Det är lite som såhär, när, när det kommer nya saker så blir det ofta så här. Åh oh gud vad farligt det här är. Det var ju till och med när rock kom en gång i tiden. Så blir det, såhär, <laughs> det var väl inte ja. så här. Ja. Så att allting som är. Eh, jag tror det kommer bara vara skärmar till slut. Det kommer ju sluta med att vi sitter med VR brillorna mm. och liksom bara trycker på en knapp så kommer man och sen eh, vill man ha knark och liksom, eh, må mm. bra hemma, runkmaskiner, alla de här grejerna. Men en här skulle vara kul att bara, <laughs> alltså, bara prova, just för att lära sig liksom, vad är det här egentligen? Inte för att man vill. <laughs> ja det ju men att... marknaden styr. <laughs> så att så här, eh, så, ja. För koppla tillbaka till det du sa, att mm. så kan det mycket väl bli, alltså skärmutvecklingen. Mm. Men det känns som en, eh, eh, lite black mirror avsnitt nästan. Ah. Mm. Alltså att, uh, dy dystopi, det är när det är framtid som är deppig. Mm. Mm. Uh, då, då, uh, det, det är en sån mm. ganska realistisk bild. Men, faktiskt. Ja. Motståndsrörelser mm. brukar ju oftast inte funka. utan Det är väl bättre att försöka hitta något som är bättre. Alltså Att stoppa saker har mm. väl aldrig funkat. känns som. Det som funkar är att hitta på något som är bättre. Ja. Uh, och Det är lite som så här... Uh, elbilar kommer inte alla köpa förrän det är så jävla mycket softare och bättre än att ha en bensinbil. Liksom. Som vi sa nu, nu, nu börjar det komma så här. Det var ju någon ut utveckling nu att de försöker göra vägar som gör att vi laddar bilarna medan vi kör. Eh, och då tänkte jag så här, fy fan vad skönt att köpa en elbil, slippa betala bensin och skit om det bara var så att den laddade upp hela tiden. Så det blir enklare att ha en elbil mm. och det, vi måste ju komma dit innan alla köper det istället. Inte så här, ni får inte ha bensinbil. Eh, det hade varit asnajs som de sa nu. Mm. Egentligen. Men det, det, människor kommer aldrig styras av det. Det kommer styras av vad är skönast och bäst för Men mig. Men det, det känns också att eh, debatten om såhär, bärna TikTok. Det som vi pratar om nu, det är typ, vi tänker ju på det lite som hälsan. Det är som mm. om det kommer en asgod mat, ja. eller godis som var skitonyttigt. Sig Då är det ju inte bättre att Cigarätter. hitta något ännu godare, ja. för det är fortfarande onyttigt. Och det är lite ja, det är så. att vi pratar ju om hälsan typ här medan ja. de som vill förbjuda det, de pratar ju om politik de ja, alltså det har inget med hälsa Hälsan är ju jävligt viktig vi vi Men liksom. cigaretter är ju lite som tiktok då i sådana fall Om tiktok är så farligt så att eh, folk blir helt Morpyton sjuka i huvudet och, och blir ja. konstiga och allt ja. ska, att allt All lycka byggs på något som är bara ytligt egentligen mm. typ mm. Men ja äh, Men det är ju sjukt det är, är kul, man, det är kul, det är kul men alla kan inte där. hantera Jag känner, får jag bara säga en sak eh, vi kan vara off the record. Jag bara känner så här att vi på grund av i morgon så var lite trögstartade idag. Så vi kanske ska köra lite extra idag bara för att se om vi kommer igång lite mer. För det kändes lite, ja, jag kände mig själv lite trött i början. Nu börjar vi komma igång. jag känner mig extremt trött. Men jag tror att man måste ha också kanske några avsnitt, inte tre kanske då. Men är det inte så, Tror du som lyssnar mycket på podd. Vadå, är det inte någon gång att någon är lite deppig någon gång så är det lite så här, Jo. Så man får följa lite. Jo, absolut. Att du får du får alla aspekter av, ja. av, av, av det. Så är det, absolut. Man får, ju, man får lära känna oss lite i den här. Det här med våra dyngsrytmer är ju eh, för oss, jag tycker inte det är något konstigt. Nej. Men eh, väldigt många tycker verkligen att det är helt det är är ganska oh, konstigt. konstigt. Vi fick lära oss att det inte är så konstigt av Anders Hansen. Ah, Anders Hansen, kom! Men han är så jävla bra. Det, han, är så bra. Det, han, så bra. han förklarade det där att det faktiskt finns något som heter att man är en nattmänniska, att Kring det inte lär. bara är så här, Gäst. Shit, Anders Hansen. Vet du han kostar? John. Ja, oh, men jag betalar. Oh, nej, han <laughs> det hade varit en bra nice. gäst. Mm. Det, hade varit nice. det kan vi säga också, ni som lyssnar. Att någon gång kommer vi nog ha gäst, så skriv drömgäst. För vi vill inte ha gäst för mycket, men någon gång. Oh. Och Då är det kul att ha någon som ni vill höra, höra på också. Men Vad var du inne på? Kille? Jag, jag blev för het för nej, Anders Hansen, men att Anders Hansen är ett, eh, han har ett program på SVT då, som heter Din hjärna. Jag vet inte vilken säsong det är nu som tre år kolla det var. på. Tre det Ja, men de tar väl bort säsongen ja, efter ett ja. Pengar är pengar va. Men där var ett avsnitt då om sömn. För det handlar om hur hjärnan funkar och så, den serien. Och då, då förklarar de varför. Och att det finns nattmänniskor. Mm. Och mm. Eh, att det inte är så, och dålig dygnsrytm. Mm. Alltså, mm. utan det är eh, ungefär en fjärdedel av alla människor är lagda med att vara uppe på natten. Om ni skulle ge ett, ett äh, en vanlig dag. Hur är, Dygns... Men då? Tid, tiderna? Fem till eh, tretton. Ah. Okej, okay, men då har du ju Sover blivit bättre. Ja, uh, nej ju nej. Varit, jag varit... fyra. I vissa perioder. Ja, uh, okej. Okay. Jag skulle säga när vi har... När, när vi har <laughs> det bra. Eller den, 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 som, den som jag ja. tycker är bra, den tycker jag är när man så här, somnar runt så här, fyra någonting ja. och så vaknar man. Så här, som, det är ofta på sommaren för det är ljust och sånt. Mm. Så vaknar man mellan typ tolv och tretton någonstans. Okay. Men mm. däremot så när det är på vintern? Som mörkast, då kan det ju bli att man, man ligger och snusar vid 15.45 och sånt <laughs> Men, eh, ja. men det är också för att vi har ju möjligheten att Fler hade nog haft så mm. För till exempel då, vi klarade ju skolan utan problem Det var bara att Jag kände personligen att mellan 8 och 12 var jag alltså zombie mm. jag var Äkta zombie <laughs> Och kunde liksom inte fungera och jag andades såhär mm. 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 Så liksom, shit, pollen snoken Men såhär jag liksom funkade inte innan lunch för jag var mm. för trött, Och, men jag var ju ändå där. Mm. Så jag tror att många människor har något så, de är bara jävligt morgontrötta, så dricker de nocco eller kaffe. Ja, för att balansera. Men egentligen så hade de fungerat bäst om de hade ett nattjobb liksom. Mm. Men som, som nu till exempel så körde vi klockan 13 idag istället för 15. 15 har varit till och med lite stressande för mig. Sist för Jag lyssnade på den här Matt Walker, det kommer nu säkert upp för många i min ålder. Känns som en algoritmgrej. Men han pratar ju om sömn. Så här, är han och, sömn och hur viktigt det är med åtta timmars sömn och sånt där. Och det tycker jag är intressant. Men det jag har märkt av att jag lyssnar på honom blev att jag blev stressad. Jag har alltid fått bra sömn. För vi har inte haft någon anledning att gå upp tidigt. Nej. Så att utan stress så sover jag bättre. Nu har jag börjat tänka på det såhär, fan jag måste få mina åtta Och jag märker att hur mycket jag än försöker så är det svårt för min kropp att få åtta mm. Jag är mer, jag stannar där vid sju Hur, mm. hur mycket jag än försöker. Ja. medan Chrille kan ju ligga eh, till i nio timmar mm. utan problem. Eh, mm. Och det där känns olika vi... också. Tack så mycket. Men jag tror att det är viktigt att man inte blir stressad över att man måste ha åtta Även om jag har förstått att åtta, det, det roligaste är ju de som säger att man ska, businessgrabbar ja, som har blivit avslöjade. Ja. You only need five hours, ah. eh, sa ju Arnold. Arnold. Mm. Just det, unikt för övrigt. Härma Arnold. Det är väldigt unikt. Jag kommer ihåg i skolan. Det är lite ute nu. Pablo Francisco ah, slog det igenom. Och jag har nog aldrig varit mer irriterad på någon eh, Inte honom, han var ju skön. Ah. Men att alla skulle härma honom. Men jag minns mm. en som jag tänkte ah, om dagen. Right. Det värsta var när man hade sett Borat-filmen. Ja. Alltså jag, jag såg den på Jeez. bio. Sen när jag gick ut jag hörde jag I like... Och sånt. Alltså hela vägen ut. US till och med, och till och med mm. på tunnelbanan mm. hörde jag... Mm. Men, My name mm. är Borat. jag förstår ni vilken hit det var med Borat? Ja, det var faktiskt med faktiskt Men det var jobbigt att folk tyckte det var lätt att härma Borat. Så alla ville härma Borat. Ja, det det blev lite var de samma sak med Pablo ja. Francisco. Ja. Uh, men, men hur som helst, Arnold säger liksom så här you only need five hours. Så där. Och ja. det är ju fel, Arnold. Det är ja. nästan... men det för vissa funkar det väl säkert. Ja, men jag tror men det är få det. människor och det är, ja. inte, det är inte så hälsosamt att mm. sova skitlite. Och man är inte bättre för det liksom. Nej. Men det är jävligt många entreprenörer som kommer upp. Sådana klipp får jag ofta när jag bara ja. bläddrar. Så är det någon som sitter så är det sån här eh, Tate-musik i bakgrunden. Mm. Så är det någon som säger något citat att varje minut du... Ja i vaken i en minut in på din rival. Eller sådana ja, saker. Ja. Ja, det där, Shit. Vi pratar ju om det så här att Kobe till exempel, eh, en av de största basketspelarna genom tiden han pratade ju alltid om att han såhär, gick upp tidigt och tränade. Och, och det var ju det vi skojade om snabbt förra gången när jag skulle berätta när jag pillade någon i röven. Ja, att såhär, bara, vi kom in snabbt på det. Bara för att eh, vi alltid, det är så roligt att såhär, oavsett hur mycket man tränar, alltså oavsett när man sover på dygnet, så, så får man ju lika många timmar vaken. Så det spelar ingen roll när man tränar egentligen, men det har alltid varit en grej att man måste gå upp tidigt på morgonen ja. och träna. Jag gjorde det när jag var lite är yngre, för jag tänkte så här, jag vill vara som Jordan Kobe. Ja men man Kobe. sågs ju som så en slacker jag bara, om man inte ja. var uppe. Det som vi kan nog göra det är fortfarande för vissa. Ja, och det, men det som var roligt med Kobe då är, är ju att hans karriär, han spelade ju typ 19-20 säsonger i NBA. Men han hade en, alltså när man tittar på hans ålder, så mm. hade han en rätt tidig decline. Mm. Han var rätt dålig redan vid 35 där. Eh, Medan Jordan, som hans, var hans idol, eh, vann ju 35 år. Och, så här, och, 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 och kollar man på LeBron nu, som lägger ner asmycket fokus på sömn... Han, har, han är ju uh, spokesperson för liksom, calm-appen och sånt. Mm. Han pratar ju jättemycket om sömn. Ah. Och han är ju för fan lika bra fortfarande. när Han är mm. ju 39 nu, typ. Ah. Så Kobis så eh, stress över att gå upp tidigt ah, kan är... ha kortat hans ah, karriär. Ah. Absolut. Absolut. Så är, det är ja. eh, men, men, men jag tycker att det är stressande att försöka få åtta Min sömn har blivit sämre av ja, att jag lyssnade på en slipkung. Men sa. är det för att du, va, du vaknar vid sju timmar typ så känner du att du är med Jag kan tänka så här, att, till exempel om vi ska köra vid 15 ja. så har jag en otroligt dålig dygnsrytm just ja. den här perioden. Så blir det så här, fan jag måste ju somna där vid 5 om jag ska upp vid 13. Mm. Då blir det så här, för här, Jag måste ju få mina åtta. Då blir det en stressgrej, fast jag aldrig haft problem med sömn. Så det, är så här, det, det, det är farligt ja, att inte... lyssna på så här för mycket. Det kommer ju på Tiktok hela tiden. Ja. Ja, stress att man måste somna ja, det är, är det mest eh, saboterande. Ja, vidrigt är det. Ja. Och de här sömnpillerna som många tar, som han berättar om, förstör ju sömnen. Du, alltså så här, det finns ju, Melatonin är ju lugnt mm. men det är ju så ju naturligt i kroppen. att göra. Det säger han är okej. Okay. Men de här som vi köpte i USA, och sånt, de slår ju ut sömnen. Typ. Mm. Så du tror att du har sovit. Det kan ju vara lugnande att känna att så här, man fick sin sömn men under lång period, man håller på att ta dem där, ja, där den, då narkotika. får man typ ingen sömn. Eh, alltså eh, kvalitetssömn. Ja, ni som lyssnar, unga män, unga ja. kvinnor, stressa inte med, mm. med sömnen. Men sov. Nej, det absolut värsta är om man har... Om man måste somna, om man är stressad över det och så tar man typ melatonin. Och så är man ändå så stressad att man inte Nej, somnar. det hjälper och inte. Sen, ha, sen och har man så det i så är sig istället när man är vaken. Ja. Så man är riktigt det är trött. inte bra. Aj. Nej. Det är så jävla osoft. Jag fick så innan jag skulle spela golf en gång, ja, Du jävla. ville vara pigg. Jag ville du vara vill ah, redo ah. och Spela skiten. Jag vill ju ha sovit bra. Det är ju det bästa som finns. Ja. Ah. Fan. Vidrigt att vakna Slapp upp bara och mm. av ja. ja. Men så dumt att så här, lyssna på en expert om någonting och bli sämre. Ja. <laughs> det är jävligt ja. synd. Ja. Uh, men jag börjar hitta det nu. för Nu börjar jag känna, så här, Fan, det är inget att stressa över. det är lugnt. Ja. Jag har inte samma som Jag är lite Nej. mer vanlig. Uh, går upp lite tidigt och så där ibland. Mm. Men, men alla vi tre är lite... Vi kör ju 13 idag. Ah. Så Ni är lite trötta ah. på grund av det. Och jag är också lite trött faktiskt. Och jag skulle vilja skicka lite kärlek till alla. Där ute som är pollenallergiska ja, jag... För det har varit Sticks en tåg. jävla smocka idag alltså. ja. det är, När jag vaknade var det exakt som att vakna med feber och riktigt förkyld Det är mm. den känslan ja, Nu kommer, nu kommer och, också komma många pollen eh, stories på instagram Och så ska folk också klaga på att man klagar på pollen mm. Det är en klassiker ja. Apropå, ja, för fan. apropå sömn grabbar Vi var ju på kryssning här nu ja, just mm. det. Ibland undrar man ju alltså hur

Den där jävla, Jag har gjort ett klipp på den. Det skulle vi, skulle vi kunna slänga in här eh, om det hotar till videosändningen lite. Men eh, jag tycker det är otroligt sjukt hur mycket de vill prata i den här micken. Och att man inte kan stänga av den. Ja. Speciellt på de här, här partykryssningarna. Då är det några som vill gärna vill höras lite i den här micken har jag märkt. Ja. ja. Speciellt när jag, ska jag tror att det också är att folk är så fulla på de där kryssningarna så att om man inte pratar i micken, då de. Nej men typ då är de på hytten fast den, de har ja. betalat ja, för att komma de måste och kolla på, på en lekledare ja. som berättar ja. vad de som ska Som så göra. bara, nu drar vi dit, hörde ja. du? Mm. På morgonen där, när vi eh, ska, ska gå i land och hem, då ropade de väldigt mycket i, i micken som vi sa, eh, så att man inte får sova. Eh, men då också har ju vi frågat om hur vi ska gå av båten utan att gå med, för att det är en viss tid är i land, då går alla, alla ja, i land. typ två, två tusen Och då, pers, vi vill inte liksom, liksom. vara divare eller någonting, men då frågade vi hur kan vi gå i land så man inte hamnar i strömmen, för att det är ganska tidigt och lite så här. kan Fylla vara lite jobbigt att stå och snacka med folk och kanske ta bilder och sånt då, så vi frågade bara, finns det något sätt man kan glida av lite smidigt, lite smidigt eh, kanske efter eller någonting, och då sa de att, ja, Vänta i en halvtimme typ, så kan ni gå av då. Eh, så då gör ju vi det. Men det vet ju inte den här eh, besättningen om, som, som, eh, som är från Estland. måste de vara. Mm. Um, så att i alla våra hytter springer in en kvinna och tänder oh, i taket jävlar. och skriker, och skriker. Ja. att vi är i Stockholm. Mm. Um, de trodde ju vi var killar som <laughs> låg och sov kvar. Ja, mm. och det är ganska det är helt sjukt faktiskt. Men det, det är något som jag, eh, nu var det ju rätt tidigt så du låg ju också säkert i bädden. Ja. Men det är något, där är ju såhär är ett, ett problem när man bor på hotell. Mm. Att när man ligger i sin sömn då inne på åttonde timmen kanske så är det väldigt vanligt att det börjar bulta på dörren mm. fast man har kommit överens med arrangören ja. om att man ska få checka ut senare eller någonting. Ja. Och vissa öppnar dörren och går in när man ligger och ibland kanske man vill sova naken. Ja. Så ligger man där med ballarna i vädret. Lite som när en hund ligger på rygg så ser är, man hela det grejen. Det är jävligt liksom. sjukt att, att ligga i en säng och vara rädd för att någon Aa. ska komma in. Det känns så ja. liksom... Och sen händer det en gång. Då, då ligger man ju och tänker på så här, fan nu kanske den rycks upp. Så så här, det är inte alls skönt. Det, det har varit ett jätteproblem för att få in de här åtta timmarna. För, för, på giggen så är det ju sent. Vi kör ju ofta, vi har kört mycket på Ja, det var det också jag tänkte när, när man pratade om dygnsrytmen där. Att så här, vi har ju ett jobb, även om det låter töntigt, men där vi ska vara som bäst och som hetast och ja. liksom så här performa. Ett på natten ska vi stå på en scen och vara som bäst. Och det är klart, då är det naturligt att om man då ska sova åtta timmar att det blir att man går upp sent. Mm. Exakt, och det har varit en stor nackdel för mig när jag har gått upp tidigt. Ja, för jag jävlar. blir ofta så jävla trött innan vi ska köra. Um. Så det är absolut en fördel. Men där är ju kommunikationen då på hotellen eh, ganska rolig för att även om vi har sagt att vi ska ha senare så blir man ju rädd att de ska knacka som mm. sagt. Och det är ju. Eh, jag hoppas att hotellen kanske kan bli bättre på att så här, kommunicera med de som ska städa och sådana saker att så här, vissa rum eh, ska ha lite senare för att vi. Alltså, det är otroligt svårt att få in bra sömn på giggen har man ju märkt, mm -hmm. speciellt efter att jag lyssnade på den där jävla Ma Walker, Han har förstört mitt liv. Fan. <laughs> Om jag ser att han kommer upp, då ska jag trycka ja. bort Jag, ja, inte jag gillar ju Matt Men jag tänkte, fan vad bra, nu kan jag få in bra sömn Sen så, så bara, blev det sämre ja. Men eh, hotell överlag är ju rätt struligt mm. ja. Med mycket saker Sömn på hotell också, de hela smalsängarna vi har pratat om förut, ja, fiskpinnarna Det ja. är ja, när det är två smala sängar ja. som låtsas vara en stor Så de ja, liksom sitter knappt, Man de kan sitter inte ihop på båda Men det är två bredvid varandra mm. så att Ligger man och sover där så måste man ta ena sidan eller om man ligger i mitten så glider de isär. Mm. Riktigt irriterande och den är också en oro hela tiden för mig för jag känner så här att kommer man för nära det där mellan glipan ja, då kommer de glida isär. Ja. Så då är jag typ rädd för det hela natten. Så jag ligger typ så här, fan. Och sen så är man rädd att de ska komma där och knacka ja. och det är så här, nej fy fan. Bra Bra hotellnätter är ju underbart ja, det... Men eh, de här när vi liksom har lite stress på gigen där De kan vara lite jobbiga faktiskt ja. eh, Och sen kommer ju Frasse och knacka ganska ofta också ja, Speciellt ja. på Kryllister. Ja, Frasse hade väldigt många knack Och sen fick jag på båten fick jag att han eh, Han kom in på kvällen För att Frasse älskar att åka på båt Vår kompis Frasse King var med som gästartist ja. Och då kom han in i min hytt När jag låg och kollade på Harry Potter och Åt chips och dipp På natten mm. Dagen innan då vi skulle spela och sen så när han stänger dörren så stänger han den inte ordentligt Och det gör att den, den är liksom som en glipa Men det hörs inte för den känns stängd Så när han kommer in och bultar på morgonen då kan han ju bara rycka upp dörren också Så blir det igen mm, den att var han kommer in ja. den var inte stängd Nej, den var inte... det var inte stängt. Det king Det är, det är något som vi, som vi glömmer bort lite när vi sitter och snackar Men det är mm. bra att vi blir påminda om att det är, Vi har ju sett det också på siffrorna att det är mycket nya lyssnare som bara lyssnar ja. Som inte kanske så att du vet du publiken. Ja. Precis, och då och bara, då Play är Frasse King då en, en, en barndomsvän till oss som, som är en, en god vän som har varit med mycket. Vi har gjort en låt till honom som heter Snus och &ampamp. Han älskar snus lite för mycket och eh, vi har med honom ibland på spelningar. Ja. Och just båt är något han älskar. Han älskar det. Det är hans bästa... Hans bästa... Det är som mm. Madison Square Garden för honom. Ja. Mm. Det är den, han har liksom ring, ringat in den på schemat. Nu är det, här vill jag göra 50. Så vi är på <laughs> båten för att vi spelar dagen efter, eftersom det är sån här lång kryssning, då mm. är han ute första kvällen och festar. Ja. Till sex festar den. Ja. Och sen så vaknar han, glider upp, och sen så gör han samma sak dagen efter. Mm. Så det är kul. Det är hans liv. Båtfrasse. Det har inte hänt så mycket annat i, i veckan. Nej, vi har ju bara varit. Vi har ju typ haft en dag ledig sedan mm. vi satt här sist. Oh. Så det är väl det. Och då var det föreläsningen. Mm. Det är kul och ändå, gigget, att, att, undrar det. hur det var när Jan och Bojan träffades igen först. De försonades ju och tog ju bild ihop och var glada och sånt där. Ja, ah, det är PR bara, jag. Jag tror att han är riktigt trött på honom, Bojan. Du tror att Bojan är trött på Janne? Ja det tror jag Jag tror att Janne är väldigt trött på Bojan det går nog åt båda hållen Jag fick en känsla av att båda de också är sådana som faktiskt får rätt mycket heta situationer ofta så att det mm. känns nog inte så Det kändes stort för att vara media Men jag tror att de är rätt vana att Att gorma lite och sen förlåta ja. och sen mm. gå vidare ja. Det känns som båda de har Det var inte första gången de har gormat lite liksom mm. Men det var, det var bra att se att ingen, ingen av dem höll på att vara efter, i efter fall. Alltså såhär Aldrig att jag förlåter mm. någon så sägs det. Jag ska ha en officiellt på presskonferens. Kanske var PR, men det såg bra ut i alla fall. Det blir mm. kul ja. att se nästa gång om de möts i studion. Ja. Tänk om de hånglar? <laughs> Shit. Nej, Kyss, det tror jag inte. Det. det hade varit jävla kul. Vilket jävla PR-trick. Ja. Först bråket och sen ska de kyssas. Mm. Ja. Det hade varit kul. Nej, det hoppas jag faktiskt inte att de gör. Eller jo, lite. Det hade varit kul att se. Men det var ju... Var det är kul nu om folk tummar upp videon? Ja, ja gör upp det, det. Och, nu. Ge oss en skjuts in i nästa Och sen fortsätt skriva. Vi har ju sett lite vad ni vill att vi ska prata om och sånt, men fortsätt med det. Så vi har lite... Som sagt, det är för er. Vi sitter ju och pratar så här varje dag. Kommer fortsätta med det nu i bilen liksom. Mm. Så mm. Det, är, det är kul att höra vad ni vill höra om. Ja. Intressant med viewsen, VES, eller vad jag skulle säga. Jag är så jävla alltså vi kan inte köra vid den här tiden på riktigt. Nej, men det här var ett undantag. Det var vårt fel är på gaf, grund av kryssning. Från och med nu kör vi 15 oh. tidigast. Oh. Oh. Faktiskt nästa har vi ännu senare ju, eller hur? 16 är det då. Ja oh. oh, det är bra. Oh. 16 är guld tycker jag. Fan det är 16 på en fredag vi, vi spelar in den, fan då kan vi kröka också. Ja oh. oh, det vore jävligt nice. AV Mm. Ja men ska vi avsluta där då? Ja. Tack för idag Annie. Ha en bra dag. Ha en härlig Påsk. morgon eller kväll i... eller vad man säger. Påsk har ju varit när mm. det här kommer i och för sig. Men glad ja, påsk, påsk i österhamn. Hej då. Ciao. Det då. Du, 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 du vet du.